skattjävel. Har du hört talas om de nya chipsen från Fine Crisp? De säger ju inte att det, alltså, det är inte chips. Det står att det är snacks. Det är snacks står det. Fine Crisp, snacks. 60% mindre fett, sour cream and onion. Har du någonting att säga om det? Vi ser ett seriöst test nu. Jag tror det här är korrekt. Jag tror jag är i bild. Fan, det är en dålig bild. Ja, det får funka. Jag har lovat det för länge sedan. Vi ska få tester. Och ni ska få en test nu på Fine Crisp Snacks. Det här är inte chips. Jag ska ta en typ nogel också. Jag sa ju det när jag gjorde... Vad fan är det för test sist? Jag ser apelsin, vanilj, Coca-Cola-historien här. Sour cream and onion, tasty rice snacks. Råg snacks då. Med sour cream and onion. Och det här kan inte klassas som chips. Men det klassas som snacks. Men jag teasade om chips fast ändå inte. Hur du va? Jag kom över de här för ett tag sedan och jag tänkte att jag måste göra en video. Så nu, en månad senare, så är vi här. Äntligen. Ni vet hur det är med mig och videos. Jag har stora projekt planerade. Ni anar inte vad som kommer hända. Ni har absolut ingen aning vad som kommer hända. Jag kan... det är sjukaste på kanalen. Nej, så sjukt är det inte egentligen inte. Men vet, när det är sån här svåra tider som det är just nu så måste man ju improvisera på något sätt. Jag får hitta mina egna idéer. De här kostar nog 30 spänn något på den lokala marknaden, så att säga. Ica köpte dem på. Det är Fine Crisp Snacks. Och vi ska se nu vad de här har att erbjuda i form av chips. För det är ju chips på ett sätt, fast de känns ju matigare. Råg, crisp. Och vi tar en doft där, och det är absolut sour cream and onion. Här har vi dem. Ni ser själv vilken textur de har. Man ser saltet och det sour cream and onions här på. Och det smakar sour cream and onion. Du har en krispighet här som det går inte att förklara ens. Det är som ett chips fast du har fått rigor mortis. Rigor mortis, alltså det är jättehårt. Fast inte så att det är ont att tugga på det. Det är mycket särskilt på de här nu. Det är bra, du har gjort bra. Jag hade tänkt spela in det i skogen, jag vet inte varför. Det är råg. De är jävligt goda annars, vanliga sådana crisps. Sådana här rektangulära historier. Någonting som passar extremt bra till de här Fine Crisps är Philadelphia. Och det är nu vi börjar gå in på ett territorium som inte är chips längre, det är snacks. Det börjar bli mer snacks. Precis som det står på båsen. Jag kan inte lura er, det är snacks. Då tar man en sån crisp. Crisp! Då slänger vi på en sån stökig stor klick Philadelphia. Det beror på hur mycket fjärderfrön är illa och hur mycket laktos i era magepallar. Jag kommer få svår diarré efter den här, men ni ser själv. Åh. Det är nästan lite matigt. Wow. Chips kan man få lite ångest att äta. Jag vet att vissa av er får inte det i design och kolla på dig. Men den här känns bara, det känns bara bra att äta det här. Och det är gott. En syrlighet som infinner sig i käften. Fan ska jag säga. Fan, jag kan inte sånt där. Kom upp där om du vill se mer. Går att äta som de är, men jag rekommenderar verkligen att ta Philadelphia. Det blir som ett... Det blir som chips och dip, fast man kan ha det som tilltugg. Innan maten, efter maten, mellan maten. Utan att man behöver känna sig så jävla röten. Rekommenderas. Den här får faktiskt 25,30. 25,30. Det är klart, jag kan tänka mig att man slänger på någon skinka här. Då har vi en, då har vi nått en annan, helt annan nivå. Hur fan till slut där när jag väl börjat. Räcker det. Tack för att ni har tittat. Prenumerera. Jag vet, det är ganska luddigt content ändå. Jävla åren. Krispiga så in i helvete. Am! Fan, jag kan få räcka nu. Jävla vad jag trycker nu. Åh! Oh, goda. Åh, oh, banne goda alltså. Rekommenderas. Alla.
Alltså titta, så långt. Ja, idiots.